Ja, men god eftermiddag och välkomna tillbaka i stolarna, ni som sitter här på plats, och välkomna tillbaka framför datorn, ni som sitter hemma. Nu har vi bytt moderator här, Amanda Termén heter jag och jag kommer från Språng Kommunikation, och det är jag som ska vara er guide genom tillvaron och er företrädare här på scenen under den här eftermiddagen. Och jag vill såklart ställa de frågorna som är viktiga för er, så att ni känner att ni kan skrida till beslut efter de här dragningarna. Och det gör ni genom att skicka ett sms. Och ni som sitter här, ni har numret på programbladet. Och ni som sitter hemma, hoppas jag att ni vet var ni hittar sms-numret också. Men vi ska helt enkelt dra igång den här eftermiddagen och vi ska börja med att prata med East9. Och jag säger välkommen till dig, VD Kestutis Sasnauskas. Tack så mycket. Och väldigt kul att få presentera East9 här. Jag vet inte hur många av er har följt oss sen tidigare, men vi är faktiskt ett svensk fastighetsbolag. Men det ena stora skillnaden är att alla våra fastigheter finns i Baltikum och Polen idag. Vi noterade på Nasdaqs midcap-listan. Vi har faktiskt väldigt modern och hållbar bestånd. Och det kommer jag gå in på lite mer. Vi också, alla våra fastigheter är väldigt centralt belägna. Och vi finns i utvalda städer i Baltikum och Polen. Vi finns i princip i huvudstäder i Vilnius och Riga och i Poznan i Polen just nu. Och det viktigaste som har hänt oss faktiskt att vi har avyttrat vår sista icke-fastighetsinnehav. Vi har varit historik som investmentbolag som förvandlas till ett fastighetsbolag. Vi har avyttrat Melon Fashion Group som är ett modeföretag i Ryssland. Den affären är helt slutförd. Pengarna är hos oss i Sverige. Och det möjliggör faktiskt ytterligare fantastiska expansionsmöjligheter för oss. Om vi tittar lite grann på var vi befinner oss. Vi finns i Vilnius, cirka 4 miljarder SEK av fastighetsvärde. Ungefär 1 miljard SEK i Riga och dryga det i fastigheter i Polen. Totalt 14 fastigheter, 183 000 kvadrat, så det är relativt stora, moderna fastigheter i stora komplex. Och det är bara kontor. Vi finns också väldigt tydligt vår strategi att finnas i den framtida ökande infrastrukturprojekt. Den gula linjen som går igenom Baltikum och sen ner till Berlin egentligen är den snabb järnvägsbygge som heter Via Baltica som kommer koppla ihop faktiskt hela Baltikum med Polen och övriga Europa. Och det kommer ytterligare medföra integration och närmare integration av hela baltiska regionen i Europa och så vidare. Redan idag faktiskt Baltikum är ganska väl integrerat i Norden med de nordiska bankerna som är de största bankerna lokalt. De telekombolagen också har väldigt stor roll. Så är redan väldigt mycket av infrastrukturella och egentligen ekonomiska integrationen har redan skett. Och tittar man lite grann på hur Baltikum har utvecklats och hur den utvecklas och även Polen, så tror jag de flesta har missat att faktiskt Baltikum sedan slut på ockupationen och självständighetsrörelsen och självständigheten hos länderna har faktiskt vuxit snabbare trots alla kriser man har läst om. Mycket snabbare än Västeuropa, mycket snabbare än Norden. Polen faktiskt är det landet i världen bland de stora länder som har faktiskt laggat bara bakom Kina i sin tillväxt. Och det är en stor europeisk land med närmare 40 miljoner invånare. Så de här länderna har faktiskt vuxit lite snabbare historiskt och fortsätter växa. Och det är på grund av den konvergensprocess att man faktiskt närmar sig Västeuropa i sin levnadsstandard och så vidare. Man kommer från mycket lägre nivå helt enkelt.
Vi har högre inflation också i dessa marknader. Inflationen har toppat väldigt hårt i Baltikum, närmare 20%, och det är faktiskt en viss utmaning, men det också drivs av också lite snabbare ekonomiska tillväxten. Man har faktiskt mycket mindre möjlighet att styra räntor i just Baltikum, men det är faktiskt euroområdet, så det är redan det allt vi pratar om faktiskt är euro, utom Polen såklart. Styrräntor påverkat vår fastighetssegment väldigt mycket. Men vi är faktiskt i mycket högre direktavkastningsnivå, så fortfarande för oss är inte lika blodigt. Men styrräntorna toppar någonstans just nu, och vi ser att tillväxten har också bromsats in lite grann. Men fortsatt tror vi kommer studsa tillbaka. Vi ser inte lika stor inbromsning i Baltikum som vi ser till exempel här. Och tittar man på kanske de viktigaste parametrarna inom fastighetssektorn, hyrorna. Hyresutvecklingen har inte varit alls lika som man har sett i Stockholm eller kanske största städerna i Norden. De har faktiskt varit ganska stabila och är fortfarande på relativt låg nivå. Vi ser vakansgraderna som pekar åt olika håll just nu, och det är lite grann det allmänna statistik. Vi har inte statistik per segment. Vi befinner oss i de absolut bästa lägena och i absolut bästa kontorssegmentet, och där faktiskt ser vi väldigt låg vakans. Vi rapporterar att våran vakansgrad någonstans närmare 3-3,5%, och det är väldigt lågt liksom, även om man tittar på själva marknaden. Och det ser vi väldigt, väldigt tydlig trend idag inom fastigheter och framförallt inom kontor, att det är ett så kallat flight to quality. Man vill gärna minska kontorsytor. Man vill optimera sin kontorsbestånd eller sina ytor, men man vill sitta väldigt bra. Och för det så är man beredd att betala lite högre hyror som gynnar egentligen de absolut bästa lägena. Och avkastningskraven såklart drivs ju lite grann utav räntenivåerna och framförallt kanske av räntenivåerna. Men de har alltid legat högre i Baltikum. Vi har alltid funnits kanske 200-300 punkter över den nivå som man har sett i Norden. Så att direktavkastningsnivån ligger någonstans 6,5, närmare 7% om man tittar på regionala städer i Polen. Versus kanske 3-4% i Stockholm. Så det är väldigt, väldigt stor skillnad, och räntesituationen är i princip samma. Men kombinerar man de här tre parametrarna, högre direktavkastning, samma finansieringsvillkor som ungefär i Sverige och låga hyresnivåer, så får man relativt små kvadratmeterpriser. Och det är det som kanske är både risk, mindre risk, samtidigt som det kanske ökar framtida potentialen faktiskt, för att snittbestånd hos oss ligger ungefär drygt 30 000 kronor per kvadrat. Även om det är väldigt, väldigt moderna, väldigt fina fastigheter och hyrs av till stor del nordiska verksamheter. Här är lite bilder på hur vår bestånd ser ut. Vi har stora nya kontorsfastigheter. Ankar hyresgäster som ni ser, Danske Bank, Swedbank, Telia. Det ni kanske känner lite mindre till är Vinted. Vinted också finns även i Sverige. Det är ett litauiskt startup som faktiskt säljer online begagnade kläder. Så att det är en plattform för begagnade kläder. Och det kanske rymmer lite bättre i dagens miljö. Och vi har ett fantastiskt utvecklingsprojekt som just nu väntar vi lite med. Men det kommer anslutas till våra andra fastigheter. Tittar vi på vår bestånd i Riga, också väldigt centrala lägen. Vi ligger längs med i princip en stor gata. Det äldsta huset är 20 år gammal. I snitt vår bestånd är ungefär 8 år gammalt. Med många av hus som faktiskt precis nylevererade. Och i Poznan i Polen så har vi Skanska byggt fastighet som heter Nowy Rynek. Ungefär 40 000 kvadrat med Anka hyresgäster Allegro, Rockwool och Arvato. Rockwool kanske ni känner till, så det är takisoleringsmaterial. Allegro är faktiskt sjätte största
plattform, e-handelsplattform i världen, och det är ett polsk e-handelsplattform motsvarande Amazon av Polen. Och tittar man på vår spridning av våra hyresgäster, så det är faktiskt väldigt mycket, det är framförallt kontor. Vi har väldigt lite butiksytor och restaurangytor. Men det är sektorer som är växande i dagens värld. Det är IT-sektorn, det är finans, det är e-handel. Tillverkning hör ju liksom mera 21 services eller centrum för ekonomi, bokföring och ekonomi och så vidare som sitter i våra kontor för tillverkningsindustri. Och i övrigt så ja, klassiska kontorshyresgäster. Vi jobbar också väldigt mycket med hållbarhet, och redan idag 94% av alla kvadratmeter vi förvaltar och äger är miljöcertifierade. Och det är inte enbart miljöcertifierade, de ligger i absolut högsta miljöcertifieringsnivåer som de här två modeller man använder som heter LEED eller BREEAM. Så inom BREEAM så ligger vi antingen excellent eller outstanding, och i LEED ligger vi faktiskt på platinumnivå. GRESB är en standardundersökning som görs av alla fastighetsbolag. Vi ligger i topp 20% globalt med 92 poäng. Vi jämför oss med de absolut bästa och mest hållbara fastighetsbolag i Sverige. 68% av våra hyror är gröna. Det är inte så vanligt i Baltikum att ha gröna hyresavtal. Det är lite mer i Sverige, men vi försöker öka den andelen. Vi rankas nummer ett i Allbrights jämställdhetslista, faktiskt bland 361 alla bolag, börsnoterade bolag. Vilket vi är väldigt glada för. Och tittar man på EU-taxonomi, som är den kanske det mest viktiga och mest framtida viktiga parametrar att bedöma egentligen hur hållbara vår verksamhet är, så faktiskt 91% av våra intäkter som genereras från fastighetsrörelse är redan EU-taxonomi, så kallade aligned eller anpassade till det. I Great Place to Work hamnar vi på 95% så kallade Trust Index. Det är en mätning hur personalen mår i bolaget och hur motiverade de är och hur bra sammanhållning vi har. Så 95% är faktiskt väldigt, väldigt hög nivå även i vår segment och bland den storlek som vi har. Så varför tycker vi i Snine är så spännande? Vi är faktiskt ett tillväxtbolag. Vi har vuxit från väldigt låg nivå till börjar bli betydelsefulla, och vi kommer fortsätta ha väldigt stora ambitioner att växa. Och det vi fokuserar mest är att öka vår förvaltningsresultat per aktie, som kommer driva aktiekursutvecklingen också. Vi ökar ju delning, och substansen har faktiskt ökat över tid. Och just nu så sitter vi faktiskt i ett unikt situation där ungefär 42% av vår balansräkning består av kassa. Så vi sitter i väldigt, väldigt gynnsam läge i en sån ganska skakig fastighetsmarknad med stor kassaposition, och 58% är våra fastigheter. Och det gör ju för oss öppna upp väldigt fina möjligheter faktiskt att fortsätta växa, förvärva fastigheter, men också ha väldigt stabil och trygg tillvaro i en marknad som är lite orolig just nu. Så det är egentligen de tre viktigaste saker som jag vill att ni ska komma ihåg när ni lämnar oss, att vi faktiskt ett fastighetsbolag med väldigt unikt fastighetsportfölj, väldigt modern hållbar fastighetsportfölj. Vi leder inom hållbarhet i vår region och kommer fortsätta göra det. Och vi har fantastiska tillväxtmöjligheter framöver. Och inte bara att vi har en ambition att växa, men också att vår marknad faktiskt fortsatt konvergerar och växer lite snabbare än övriga Europa. Och egentligen, det är då man vill äga fastigheter, då som blir så mest intressant. Så där är mina 15 minuter slut. Väl talat på de 15. Tack så mycket, en applåd.
Jag ska fråga, vi tar helikopterperspektivet. Hur mår East 9 där vi står idag i den här galna omvärldssituationen som nu är? Vi mår faktiskt väldigt bra. Vi tycker det är väldigt kul. Jag har faktiskt spenderat väldigt mycket tid att resa runt i vår region och tittat på nya förvärvsobjekt och det som sker. Och stämningen är faktiskt väldigt god även i hela vår region för att den fortsätter utvecklas. Det sker mycket, det är klart vi är lite tyngda av kriget, mycket mer kanske. Den är mycket mer påtaglig för oss i Östeuropa, för det är både närmare men också historiskt närmare. Historiskt mycket närmare och vi kanske förstår konsekvenserna mycket, mycket bättre än de flesta. Men utöver det så utvecklingen, ekonomiska utvecklingen, det är bra vibe. Mm-hmm. Och nu när ni då har fått, äntligen får man säga, det här försäljningen gjort av den här moderkedjan då i Ryssland. Är ni igång? Hur aktiva är ni i att sätta sprätt på de här pengarna ni sitter med i kassan? Vi ska göra smarta investeringar så att vi ska rusa men rusa långsamt. Och vi har ett antal projekt som vi har tänkt och velat göra och kanske inte alltid kunnat göra just på grund av att kanske prisnivån har varit lite för hög. Den bilden ändras ju. Väldigt många bestånd är faktiskt, eller ägare är öppna för att sälja för de har kanske finansieringsbehov på annat håll och andra saker att täcka upp. Så att marknaden ser faktiskt väldigt intressant ut. Vi har, men vi får se. Jag tror att det ska kännas rätt när vi gör saker. Sen tänker jag också, man sitter med en stor kassa, vi har ännu starkare inflation där ni jobbar än här. Då är det läge att shoppa snabbt, eller hur ska man tänka? Ja, fastighetsvärdena kan ju sjunka initiellt och sen de kommer ju alltid kompenseras över tid. Men jag tror att vi är fortfarande lite grann i den sjunkande trend. När om hyrorna står sig, inte hyrorna, men om ränteläget står sig längre tid, då kommer ju fler och fler få problem. När det kommer deras refinansieringar och så vidare kicka igång. Så att jag tror att man ska inte skynda sig allt för snabbt, men man ska inte vänta heller. Så att någonstans när vi hittar nivåerna som vi känner är rätt, då kommer vi börja göra förvärv. Sen har vi fått en publikfråga här också. Er aktie har gått kraftigt på ett års sikt. Hur förklarar ni det och hur skiljer sig er verksamhet från de svenska fastighetsbolagen? Jag tror du har varit mycket inne på det, men du kanske vill spetsa till det. Ja, absolut. Det största effekten har ju gett såklart Mellon Fashion-försäljningen. För det var så pass stor del av vår totala balansräkning. Och vi har lyckats göra det. Jag tror att de flesta kanske varit väldigt mer skeptiska. Marknaden har varit mer skeptisk till om det var möjligt att genomföra den här försäljningen eller inte. Nu är den genomfört. Pengarna finns på kontot i Sverige. Så att det är faktiskt tryggt. Och från det som skiljer oss kanske mest är ju att i Sverige, om du har ett fastighetsbolag idag så... Även om du har räntorna bundna och så vidare, så någon gång kommer de behöva refinansieras. Så tittar man på nivån idag så är de faktiskt ränteläget är över din direktavkastning. Så i princip du har negativ effekt av att ha lån, vilket är precis tvärtom mot vad man har tänkt sig. Vi är fortfarande positiva. Och fortfarande kanske inte lika kraftigt positiva som vi var förut. Men vi är fortfarande positiva. Vår direktavkastning ligger på 6,5%. Vi kanske tittar på projekt som ger ungefär närmare 7% direktavkastning. Och lånekostnad ligger på kanske 5 totalt. Så det fortfarande finns en positiv marginal. Tvärtom gentemot att om du har kanske kostnat på 4,5% och räntekostnad och sen... Du ska köpa någonting på 3%, det går inte. Liksom. Så att, det måste justeras. Och det är den stora skillnaden. Sen tror jag att hyresnivå är väldigt låg. Tittar man på risknivån, ja, man kan uppleva att Baltikum är mycket mer riskig, men när våra hyresgäster är de nordiska bankerna, är de nordiska telekombolagen som bedriver stor del av sin verksamhet faktiskt
för Norden i Baltikum. Så att risknivån är kanske, ja, det är mer kostnadseffektivt för dem att bedriva den verksamheten där. Så just ur det perspektivet kanske risknivån är lägre. Vår kanske större risk är ju att vi har väldigt stora hyresgäster och relativt få. Just det, så rycker någon så gör det stor effekt. Så att det kan ge större effekt. Och vi har valt den risken lite medvetet för att kunna bygga större volym initiellt, få kassaflödena rulla och kunna börja växa organiskt mycket, mycket mer. Och de flesta av de här större kontrakten är ganska långa, så att vi har tid att bygga upp verksamheten och hinna i kapp och börja diversifiera och så vidare. Så att det där är kanske större risk. Så. Mm. Mm. Ni har ju också satt i siffror ett resultatmål, eller hur? Berätta hur det ser ut och hur går det? Ja, vi siktade på 700, på 7 miljarder nästan i totala tillgångar. Vi ligger någonstans närmare 6 miljarder. Just nu kanske i dagens räntemiljö det är inte lika viktigt att växa för oss. Den effekten blir lite mindre, men generellt vi har ju, om vi skulle bara, men redan den kassan vi har så förbättrat vår förvaltningsresultat ungefär med 30% going forward, bara för att vi kan placera de här pengarna och få ränta och sänka våra räntekostnader rent generellt. Men är en stor kassa i relation till det vi har. Om vi investerar så kommer vi få ännu högre avkastning på de här pengarna. Så att vi har ju möjlighet att närmare dubbla vår förvaltningsresultat. Tidningen har också skrivit om det, så att det är ganska enkel kalkyl egentligen, och då borde vi växa in i vårat, ja, värdering skulle se väldigt attraktivt fortfarande med dagens nivå. Så att maxikursen har gått, så ja. Det är inte jag som ska kommentera aktiekursen. Men du, om vi ska gå över lite på hållbarhet också, som du berättade att ni har ett starkt fokus på. Men hur är det då? Du säger det är liksom inte lika hett i Baltikum, men det är ändå en hel del nordiska kunder. Hur mycket efterfrågas det här från kunden, och hur mycket känner ni att nej, men det här får vi trycka på helt enkelt, för det här ska de ha? I början tryckte vi väldigt mycket hållbarhetsagenda. Mm. Genom att vi kanske kommer från Norden och andra traditioner än vad kanske låg fokus i Baltikum. Men mer och mer, och jag menar, de flesta av våra kunder är faktiskt ändå internationella kunder. Och de finns i EU där det har sina hållbarhetsmål. Och om inte mål så har de krav på sig som ökar. Och det är oftast multinationella stora konglomerat som egentligen lägger sina service centers eller utvecklingscentrum och så vidare och har sina policies. Så att just idag i princip omöjligt att hyra ett kontor som inte är hållbarhetscertifierat och inte är någorlunda energieffektiv, och då måste du ha vissa ambitioner. Så att den bilden har kanske ändrats väldigt mycket mot vad det har varit för några år sedan. Mm. Så Baltikum är lika avancerat. Jag vet inte om ni har varit och haft möjlighet, men om ni inte har varit i Vilnius så måste ni göra det faktiskt. Var det en inbjudan? Det är en inbjudan. Ja, härligt, då vet vi, då ringer vi dig när vi är på väg till Baltikum. Då får vi faktiskt tacka dig där, vi ska gå vidare. Stort tack, lycka till framåt. Tack. Go shopping!